Fundraising är ett projekt som är framtaget tillsammans med Ronald McDonald Barnfond. Där 50% av våra intäkter i år går till Ronald McDonald Hus och Barnfond. Idén kom egentligen till att vi ville skapa ett mervärde till våra partners. Och framförallt ett mjukt värde så att man kommer bort från den här hårda världen vad det gäller marknadsföring. Jag är VD för ett företag som heter Anestivata och vi är då en av sponsorerna till fundraising. Det är en kombination av flera saker, bland annat ett motorintresse för måste finnas där inledningsvis. Sen hittar man en annan väg att nå sina kunder och hitta ett kontaktnät i kombination då med att det finns välgörenhet i det här paketet då, som passar oss väldigt bra, att vi får allting i ett och samma paket. Nikola Milovanovic heter jag, kallas Nico och racingförare. Det är en sån ära, alltså det finns inte. Patrik Bengtsson som är teamchef, liksom, att han råddar upp något sånt här som är så fantastiskt och så bra för välgörenheten. Och att få delta i det här är ju något extremt stort för mig. De som vinner på detta är ju, vi som team vinner på det för att vi gör någonting som känns otroligt bra i hjärtat. Vi har våra partners som kommer hit och får göra detta tillsammans med oss i den här miljön. Sen har vi de stora vinnarna i familjerna som kommer hit och får ha en riktigt, riktigt trevlig dag i den här miljön. Som är ett jättebreak från deras annars ganska hårda vardag. Så jag hoppas liksom att vi ska kunna lyfta det här ännu högre och kunna få till ett ännu större team och ännu bättre team. Och får vi det bättre så får även de här barnen som vi jobbar med, de får även de det bättre. Så att det hoppas jag att vi ska kunna genomföra till 2012. Större och bättre.